Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom 2.4 i boken Matematik Grundvux delkurs 4. Och det handlar om räkna med potenser. Det finns ju många potenslagar man kan använda när man räknar. Men i det här, vi ska bara gå igenom 3 stycken. Okej? Vi börjar med den här, till exempel multiplikation med potenser. Så. De har förklarat den här, till exempel 10 upphöjt till 2 är ju 10 multiplicerat med 10. Och sen har vi 10 upphöjt till 3 är ju 10 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10. Okej? Så är det 10 upphöjt till 5. Men det är så bökigt att göra på det här sättet. Men vad ska man göra då? Adderar man 10 upphöjt till 2, adderar med 3 istället. 10 upphöjt till 5. Så om du har, här är nu en förklaring. När potenser med samma bas, det är jätteviktigt där, det ska vara samma bas. Multiplicera med varandra, adderas exponenterna. Så till exempel jag har, det behöver inte vara 10. Jag har till exempel 2 upphöjt till 7. Multiplicera med 2 upphöjt till 3. Så jag har 2 upphöjt till 10. Alltså 7 plus 3 är ju 10. Så 2 upphöjt till 2, multiplicerar med 2 upphöjt till 3, så är det 2 upphöjt till 5. Eller jag har 7 upphöjt till 2, multiplicerar med 7 upphöjt till 6, så har jag 7 upphöjt till 8. Adderar man. Men det är jätteviktigt. Men däremot, det kan du inte göra den där om du har 2 upphöjt till 2, multiplicera med 3 upphöjt till 2. De har samma potenser, eller exponenter, men de har inte samma bas, så du kan inte använda den här. Vad ska man göra med den här då? Då räknar du som det är. Då räknar du med 4 och 9. Då multiplicerar du den. Okej? Nästa. Är division med potenser. Okej? När vi dividerar istället, så titta här, 10 upphöjt till 5 är ju 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Dividerar med 10 gånger 10, därför 10 upphöjt till 2. Och sen, när nämnaren och täljaren är lika, den här blir 1, den här blir 1, så har vi bara 10 upphöjt till 3. Men som sagt, det är väldigt bökigt att göra på det sättet. Vad ska man göra då? Då tar man 10 upphöjt till 5, subtraherar med 2 istället. Så får man 10 upphöjt till 3. Och som sagt, inte bara med 10, det är till allt. Så jag har 6 upphöjt till 5, dividerar med 6 upphöjt till 3. Så har jag 6 upphöjt till 5 minus 3, då har jag 6 upphöjt till 2. Så alla får du använda. Så har jag till exempel x upphöjt till 4 genom x upphöjt till 3. Så har jag x upphöjt till 4 minus 3 är lika med x upphöjt till 1 eller bara x. Så kom ihåg, när du dividerar potenser med samma bas, divideras med varandra så subtraheras exponenterna. Vi subtraherar exponenterna. Okay, en sak som är jättesvårt för eleverna att förstå är när den här, när, vad händer när exponenten är 0? Så, vad ska man hända? Den här till exempel 10 upphöjt till 4 genom 10 upphöjt till 4, där. Då har vi, om vi skulle använda den här lagen, så har vi 10 upphöjt till 4 minus 4. Så har vi 10 upphöjt till 0. Men den här, vi har ju sagt att när täljaren och nämnaren är lika, då blir det 1. Så har vi 10 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10. Dividerar med 10, det är samma där. Så täljaren, nämnaren och täljaren, nämnaren, då blir det 1. Det betyder att om jag har exponent 0, det blir 1. Det spelar ingen roll. Som jag till exempel, jag har 2 upphöjt till 0. Det är ju 1. Om jag har 5000
upphöjt till 0. Det är fortfarande 1. Kom ihåg den. Så länge exponenten är 0. Om jag har 1 miljon upphöjt till 0. Det är fortfarande 1. Så kom ihåg. När en potens har exponenten 0. Är potensen värde lika med 1. Inget annat. Okej. Okay? 10 är 1 miljon. Om jag har 1 miljard. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Upphöjt till 0, det är fortfarande 1. Så det spelar ingen roll vilket tal är det. Det spelar lite till exempel. Det här är jättelitet tal. Så upphöjt till 0, det är fortfarande 1. Vill du ha stora tal, upphöjt till 0, det är fortfarande 1. Det är jätteviktigt att du lär dig. Okej, vi ska ha exempel här nu. Vi tar A. Så har vi 2. 3, så vi har 10 upphöjt till 2, addera med 1, addera med 4. Så har vi 10 upphöjt till 7. B. Så har vi 10, det här är ju division. Så har vi 2 upphöjt till 7, så tar vi med 3. Så har vi 2 upphöjt till 4. Och sen C. Vi tar först. Täljaren, så vi har 5 upphöjt till 4, addera med 2. Och sen vi har nämnaren, 5 upphöjt till 3 plus 3. Och sen tar vi 5 upphöjt till 6 genom 5 upphöjt till 6. Du ser det redan att det är 1. Men vi tar 5 upphöjt till 6 minus 6. Det är ju 5 upphöjt till 0. Och det är ju 1. Nästa. Okej, okay. Vad är x då? Vi ska titta. Men vi måste först förenkla. Så har vi 5 i A. Så har vi 5 upphöjt till 3. Addera med x genom 5 upphöjt till 2. Vi kan ta den här också nu. Det här är ju nämnaren. Så vi måste subtrahera med 2. Är lika med 5 upphöjt till 6. Så 5 upphöjt till 1 plus x. Är lika med 5 upphöjt till 6. Så 1 plus någonting ska vara 6. Så det måste vara x är lika med 5. Okej. Okay. Är ni med? Okej. Okay. B. Så har vi 3 upphöjt till x och 3 med 1 är lika med 9. Men de har inte samma bas så vi kan inte göra mycket. Men däremot vi kan... Vi kan inte göra. Vi kan göra så att de blir samma bas. Så vi har 3 upphöjt till 2. 3 upphöjt till 2 är också 9. Så nu har det x någonting subtraherar med 1 är lika med 2. Det måste vara x är lika med 3. Okej. Okay. Nu är den C. C. Jag kan byta platsen på dem så har jag 10 upphöjt till x, addera med 2. Den. Och sen subtrahera med 4 är lika med 1. Okej, okay. Så har jag 10 upphöjt till x, subtrahera med 2 är lika med. Den här är 1. Basen är 1. Men jag vill ha basen 10, så det måste vara 10 upphöjt till 0. Därför alla tal som är upphöjt till 0 är ju 1. Så har jag någonting minus 2 är lika med 0. Det x måste vara 2. Okej. Okay. Vi fortsätter här. Vilket tal ligger mitt emellan 5 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Och 5 multiplicerat med 10 upphöjt till 2. Mitt emellan betyder att till exempel jag har 2 till 4. Mitt emellan den. Så har jag 2, 3, 4, 5, 6. 2 till 4. Så vet jag att det är ju 3 som är mitt emellan. Vad gör det man? Då adderar man 2 och 4. Och sen dividerar med 2. Så har vi 6, dividerar med 2. Så har vi 3. Så vi gör exakt samma här. Den här blir 5 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 blir det 1000. Addera med 5 multiplicerat med 10 upphöjt till 2 är det 100. Dividera med 2. Så har vi 5000. Addera med 500. Så 5000. 500. Dividera med 2.
Så har vi 2 och sen 15, då har vi 7 och sen vi har 5. 2750 som är mitt emellan. Så kom ihåg, när man har mitt emellan så du måste addera de som du ska, de två värdena, sen dividera med 2. Då hittar du mitt emellan. Mer. Okej, vad blir det den här då? Så har vi 5x addera med x addera med x, därför att de har samma bas. Så har vi 5 upphöjt till 9. Så har vi 5 upphöjt till 3x är lika med 5 upphöjt till 9. Och sen vi skulle 3 multiplicera med någonting ska vara 9, då x är lika med 3. Nästa. Här är det då. 2 upphöjt till 25, addera med adderad. Lägg märke till. 2 upphöjt till 25. Det här är upprepad multiplikation. Det betyder att det finns två stycken 2 upphöjt till 25. Det är två stycken sådana. 1, 2. Det betyder att jag har 1 där. Så har jag 2 upphöjt till 26 är lika med 2 upphöjt till x. Så det måste vara x är lika med 26. Mer. Här nu då. Vi har, oj, lite mer komplicerat. Ska vi titta? Vi måste först göra så att det blir utan parenteser. Så vi har 5 upphöjt till 4, multiplicerar med 5 upphöjt till 4. Det är för den. Och den här andra, 5 upphöjt till 3, multiplicerar med 5 upphöjt till 3. Och där nere, så vi har 5 upphöjt till 2, multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Så där nere, vi har 5 upphöjt till 2, multiplicerar med 5 upphöjt till 2, multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Så där uppe har vi 5 upphöjt till 4 plus 4 plus 3 plus 3, 8 plus 6, det är 14. Och där nere, 1, 2, 3, 4, 5. Så 5 upphöjt till 10. Så har vi 5 upphöjt till 14 minus 10, är 5 upphöjt till 4. Okej. Vill ni inte göra på det här sättet så får ni också så här 5 upphöjt till 2, multiplicerar med 5 upphöjt till 2, multiplicerar med 5 upphöjt till 2, multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Okej. Och sen den här nu då kan vi göra den här till, jag har 4 nu, så 5 upphöjt till 2, multiplicerar med 5. Sen 5 upphöjt till 3 igenom. 5 upphöjt till 2. Upphöjt till 2. 5 upphöjt till 2. 5 upphöjt till 2. 5 upphöjt till 2. Så ser du att den blir det 1. Så har vi 5 upphöjt till 4. Ja, man kan leka med talet. Och om du vill leka ännu mer så finns det räkna med potenser i sidan 73 till 77. 91 till 117 skulle du göra. Så vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!